Helsingborg och Landskrona. Nu ska vi titta till. Det som har gjort att vi har fått lite bättre betalt i poäng. Då. Så, ja, det ser bra ut nu. Hur tycker du samarbetet med Fredrik Berglund fungerar? Ja, det blir bättre och bättre. Det är ju synd att han sticker snart. Men nu har några matcher till på oss. Så ska vi försöka göra det vi kan. Och göra några mål till. Sticker det snart, ja. Den 2 augusti blir det råda igen för Fredrik Berglund. Så Berglund och Berglund har 5 matcher på sig ytterligare att hitta rätt framför mål. Elfsborg började bäst i en småtrevlig första halvlek. Men Magnus Thorvaldssons Landskrona skapade chanserna. Mittbacken Thorvaldsson, ofta med där fram, provade cykelspark efter 20 minuters spel. Johan Wieland räddade och kontrade snabbt. Bollen fram till Fredrik Berglund som hittade Hasse Berggren, men Mats Svensson räddade bra i bollsmålet. Duons bästa chans i den första halvleken. Första halvlekens bästa chans hade Daniel Nanskog som prickade ribban. Fint inlägg av Mattias Eklund. 0-0 efter den första halvleken. Elfsborg tog inga poäng mot Boys förra säsongen, men kanske skulle revanschen komma. Samuel Holmén, den 18-årige talangen, hittade rätt i röran framför Mats Svensson. 1-0 till bortalaget Elfsborg. Landskrona jagade kvittering. Inbytte Johan Andersson passade fram bollen till Mattias Eklund, men Wieland storspelade mellan stolparna. Minuten senare funkade samarbetet Andersson och Eklund perfekt. Wieland utan chans på Eklunds nick. 1-1. Matchen svängde fram och tillbaka, men det var hemmalaget som ville mest och fick också utdelning. När de fasta situationernas mästare Magnus Thorvaldsson hittade rätt. 2-1 till Boys, som fortfarande är ett spöke för Elfsborg. Jag har inte så mycket att berätta. Det är en hörna, tror jag. Det är lite svårt att minnas just nu, men en hörna som jag kommer först på. Sen har ingen aning om var de tar vägen. Landskronas tredje hemmaseger i år, och Samuel Holmén i Elfsborg gjorde sitt första allsvenska mål överhuvudtaget, ska vi säga. Halvlek, den vassaste, efter slarv i Elfsborgs försvaret, var Alexander Farnruds inlägg och Daniel Nanskogs nick i ribban 5 minuter före paus. Landskrona hade också de flesta målchanserna i andra halvlek, men det var Elfsborg, efter Andreas Klarströms finurliga frispark, som lite tursamt tog ledningen med 1-0 i den 63:e minuten. Landskronabacken Henrik Nilsson rensade, men bollen träffade Samuel Holmén och studsade tillbaka in i målet. Nummer 25, Johan Andersson, blev inbytt i den 71:a minuten, och i den 80:e slog han inlägget som nickades i mål av Mattias Eklund. Landskrona hade kvitterat 1-1. Johan Andersson slog också Landskrona-hörnan på tilläggstid. Mittbacken Magnus Thorvaldsson vräkte sig fram och nickade in segermålet 50 sekunder före slutsignalen, hans första den här säsongen. Landskrona vann rättvis med 2-1, passerade Sundsvall och la sig på 11:e plats. Det var Landskronas första seger sedan den 11 maj. Det var tabellåttan Elfsborgs första förlust sedan den 12 maj.